Deltagarna talar ut om romansarna i Let's Dance 2023, det har vi. Under årens lopp har det blivit några kärlekspar som träffats tack vare Let's Dance. Nu berättar deltagarna hur det ligger till i årets säsong. Veckans tema i Let's Dance 2023 är ett känslosamt sådant. Deltagarna ska tillägna sina danser till sina nära och kära och enligt programledaren Kristin Kaspersen, 53, verkar det minst sagt som att det blir en tårfylld kväll. Jag sitter och tittar på kamerarepetitionerna här inför ikväll, och det är så mycket känslor, va? Så det är tur att jag bara tittar på repetitionerna för jag bara gråter. Det är så fantastiskt fint, så missa inte kvällens Let's Dance där våra deltagare hyllar människor som betyder mycket för dem, säger Kristin i en story på Instagram. Annons, drömmer du om storvinsten? Ta chansen att bli en vinnare. Upptäck mer här, länk till Postkodlotteriet. Åldersgräns 18 år. stödlinjen.se. Romansarna i Let's Dance, under årens lopp. Att det är lätt att bli rörd när man tittar på Let's Dance är ingen hemlighet och programmet är allmänt känt för att det blir starka känslor. Många deltagare har även vittnat om en Let's Dance-bubbla. De andra deltagarna verkar inte vara inne på samma spår. Vänskapsflingar, säger Hampus Hedström till Hänt. Nej, inte i år, säger Enaida Brown.